kamrater och vänner. Det har gått 62 år sedan Nakba-dagen. Det palestinska folkets stora tragedin. Det är 62 år sedan vårt folk fördrevs bort från sitt eget land. Då förvandlades 2/3 av vårt folk till flyktingar, både i exil och i sitt eget land. Sedan 48 har den israeliska staten fortsatt med massakrar och etnisk rensning mot det palestinska folket. De fortsätter också sin bosättningspolitik och med sin annektering om palestinsk mark. De river palestinska hus. De gör livet omöjligt för palestinska folket. De håller på att sudda ut den palestinska identiteten, de palestinska städerna och byarna. Och framför allt i den palestinska huvudstaden Jerusalem. De byter ut de palestinska namn på städer och byar mot hebriska namn. De förbjuder palestinier att fira al-Nakba-dagen. Omvändelsen och förnyelsen och fördrivning 1948. Netanyahu säger öppet att han vill ha en ren judisk stat fri från alla palestinier. Han planerar att kasta ut 1,5 miljoner för 2 veckor sedan. Bestämde den israeliska staten att kasta ut 70 000 palestinier från Västbanken till Gaza och Jordanien. Det innebär ytterligare en tragedi för palestinska folket. Nu är blockaden av Gaza inne på sitt 4:e år. Befolkningen i Gaza saknar rent vatten, el, tillräckligt med mediciner och medicinsk utrustning. De har inte tillräckligt med läkemedel. Israel, den enda stat i världen som är skapad genom FN-beslut, är samtidigt den enda staten i världen som konsekvent bryter mot FN-beslut, speciellt resolutionen 1994 som hävdar rätt för palestinska folket att återvända till sin hemjord. Nu får den här situationen hur vi ska bemöta den här brutala och rasistiska kriminella ockupationspolitiken. Först och främst, vi det palestinska folket, vi ska vara eniga och samla oss bakom motståndlinjen. Fortsätta hävda våra nationella rättigheter. Fortsätta att kämpa